Co? Tava mu mizí ty boka. Co? No, chodí tam, ale... Tak. Já řeknu. Kom in där. Vad sa du? Jag har en rak bort där. Du har en precis rakt fram. Okej. Okay. Vilken är den med?
Vad för jävla stålkula. Är det någon i mitt hus? Ha? Är det någon i mitt hus? Nej, men jag tror att någon är uppe på åkan. Jag ser att det är någon till vänster. Ja. Det är Tobbe. Ska vi plocka huset denna? Samling vid containern. Spelet är över.